And what's up, ladies and gentlemen? We're back here with a new video. New video, bro. Yeah. Pause the music, bro. What's up, ladies and gentlemen? Yeah. So we're back in this bit. No, we are not fucking back. Fucking bit. Vi har en ny kollektion ute. Du kan berätta om hur var det gymmannen. Ja, man vet inte att vi har fått ett nytt sponsoravtal med Celsius. Vi får alla smakerna på en och samma gång. Här har vi en ny smak idag. Det sägs att vi är först i hela Sverige med smakerna smaken idag. Nu jävlar. Och säg inget till henne, okej? Okay? Vi ska överraska henne. Kom. Follow. Follow. Damn, what? Hey bror! Hey bror, finns det där vi var sponsrade av Celsius här då? Ja, fan vadå? Va? Va? Vad händer? Vi har fått en ny sponsor! Kebabsmaken? What the fuck? Är det min tur att börja nu? Kan man? Ja, du är det är fan. Nej, tack gud. Jag är Celsius. Tack Celsius. Ska se hur många armar denna får då? Fan värre än Sundström igen. Nej, vi skojar Celsius, det här var sjukt jord. Så köp den, länk i bio. Celsius, var snälla och sluta skicka fler flak till oss, vi faller inte. Vet ni vad vi ska göra då eller? Kom, vi tar reda på det. I denna sjön så vet man aldrig vad som finns. Undrar vad vi ska göra då? Ska jag bara bris. Tack, jag blir magsjuk i 2 minuter. Jag får snabbt! Oh, nu tar det här va? Oj, vad är detta? Det ser ut som en chili, vad fan. Oh. Jag är bort i matte. Nej, men bara tugga igång då. Du måste stänga min MacBook. Är chili då ju? Ja, det var någon som har kommenterat det. Shout out. What the fuck? Fuck you till that guy. Ja, chillar jag med min chili. Jävla tid. What the fuck? The fuck is that? Jag vet inte mycket att välja på. Jag gör allergisk mot chili, men jag gör det. Skål. What? Ja, man testar detta då. Ja, nu går det sakta. Känner du? Ah! Känner du? Ja. Matte. Det är vanlig på, brukar jag. Ska du ha vodka? Ser man. Ser man äcklig jävla charma. Jaha. Inte the next one, bro. Man kanske skulle följa dem eller någonting. Cheers. Ja, vad kommer jag göra? Ja, tack. Alltså, helvete. Jävla fisen där, är det den där? Oh, jag kan smell that! Ah, vad du menar om? Jag menar min vänstersida, jag tänkte varför jag käkar. Du menar längst in i min. Jag rensar systemet. Snack om. Oh jävla, oh jävla ägg. Ta det då. Känns som man är full nu. Vet du hur mycket det blir då? Helt sjuk. Vet du hur mycket? Ingen känsla. Ah, jag svettas nu. Ah, det är ont när man snackar. Läppar.
Oh, jag ber till osta. Jag blir parisk. Aj, fan. Chili challenge accepted. Right, bro? Det är typ ont när man andas i. Nice. Varje gång man andas i känns det konstigt. Chili challenge. Called us. We answered. I told them that, yeah, we accept your challenge. And we did. Then they say fuck off. Then they didn't care, but we still did it. So chili challenge klar. And now. Vad händer nästa gång? Who asked you anything? Shut the fuck Stay up. Stay tuned, för inom kommande veckor så kommer the drop. Alltså, det kommer något sjukt då, alltså. Yeah, word. This week. Fucking dropping, guys. Yeah! Hey, vi glömde säga gilla, prenumerera, kommentera vad vi ska göra och sprida det ännu. Bam!